So, bag it. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. Bara sänka också. Kan vara bra att göra faktiskt så att det inte blir för högt. Yo, what's up everybody? Pay for me tillbaka på YouTube. Och idag, mina damer här, så ska vi spela hockeymöt. Hockey Ultimate Team. Jag är faktiskt excited about that. För att jag har inte gjort det innan. Eller jag har gjort det innan, men inte liksom på 17. Så att jag tänkte att vi ska faktiskt inleda en liten karriär här och se hur långt vi kan komma i Hockey Ultimate Team. Och ja, lite sådär. Jag har faktiskt aldrig gått in på djupet av Hockey Ultimate Team. Jag vet inte varför. Det är något som jag borde ha gjort, men det har inte hänt liksom. Men jag tycker att vi ska köra igång här. För att jag är lite taggad på det. Då ska vi börja med att döpa mitt lag. Minst 5 tecken. P5. Så att vi ska se här vad vi kan vi ta... Kan man ta siffror och sånt eller det går inte P5 om det går. P5 team. Eller team P5 kan man ha. Kan man ha det? Så. Endast alfa nu är. Men vad fan vad tråkigt. Då kör vi väl. Kan man köra så? Ah, det gick. Primus, vad bra. Skitbra. Lagförkortning. P5, men det går ju inte ju. Helvete. Så, det blir jättebra. Primus kuk. Det blir ju kul ju. Vänta, i ditt startpaket så har du det där. Okej, öppna startpaket. Ska vi se vad vi kan få. Lagnamnet eller förkortning innehåller givetvis. Fuck, det gick inte. Damn it. Men vad fan. Vad fan. Shit, jag kommer inte på någonting. Det får bli pri. Jag kommer inte på någonting roligare alltså just nu. Fan. Öppna startpaket. Here we go. Alright, skapa ett lag. Oh, nu ska vi se. Vad fick vi här? Oh, okej. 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 Ja. Jo. Ja. Ultimate Team, grattis. Du har skapat ditt lag här. Din startuppställning som består av spelarna från ditt startpaket. All right, vi bara sätter igång. World Cup. Cup. Dagliga belöningar, ja men det är inte helt fel. Då ska vi försöka att hålla det också ju. Jag tänkte faktiskt skapa den här serien, men det är liksom inte så att jag kommer att lägga upp det varje dag. Eller ja, det tror jag inte. Vi får se lite hur. Vi får se lite hur första avsnittet går, helt enkelt. Vi bara spelar en första match så får vi se hur det går. Jag vill bara liksom komma igång med det här. Ditt lag kan spela den här matchen. Vad bra, fortsätt match. Vi gör inga justeringar, ingenting. Vi bara liksom kör rått. Och liksom så får vi se vad som funkar, vad som inte funkar. Så gör vi liksom ändringar därefter. Så då kör vi. Here we go! Det ska bli kul. Okej, då ska vi se. Jag fick hemmamatch. Det är ju inte helt fel liksom. Jag har originaltröjorna där. Ja, men det är bra. Det är bra. Det skulle vara lite kul om vi kunde få old school dagströjorna. För de är ju så jävla snygga. Så bara ändra lite här först innan vi börjar matchen. Stänger av sånt shit för det är bara i vägen. Sen vill jag också ändra kameran. Där, kamera. Hög. Så, tog lite tid här men vad fan. All right, första matchen. Here we go. Den här var inte god. Okej, let's go! Skoja bara. Jag tänkte liksom det skulle vara lite kul. Let's go och så går man liksom. Kul. Nej. Första matchen på Hockey Ultimate Team 2017 med P5. Here we go. Let's see what we can do over here, Mr. Potter. Jävlar vad se... Känns så segt med de här spelarna. De är lite långsamma liksom på benen. Så vänder vi en teckning. Det var lite kul. Okej, då ska vi se här. Skjuter vi ner pucken där så kan vi ta den i zonen. Jävlar vad segt det går. Jag ångrar mig att man inte förhandsbokar spelet. Shit, nästan utvisen där. Nej, det var det inte. Kul, så. Första skott. Bara vi tar ett enkelt skott, säger han. Så vi kan ha någon tur, liksom. Oh, backarna är så jävla sega. Ta den, då. Ja, det är bra. Oh, snyggt där. Fan, jag spelar dåligt. Så, let's go. Om man bara kan komma upp här först. Hade varit jävligt bra. Nu då! Nej. Alltså det känns som att jag spelar i slow motion. Holy fucking shit. Åh, vad drygt. Det är nog också den anledningen till varför jag typ inte fastnar för Hockey Ultimate Team. Just att det är så segt i början. Så jag pallar liksom aldrig. Jag orkar liksom aldrig grinda uppåt. För det är alltså. Ja. Jag är sån liksom. Jag vill spela online med folk typ och sådär. Så, eller med helst i soffan. För det är det roligaste blir nästa band. Men det blir inte. Nej, men spela med polar och soffan. På soffan. Men jag ska försöka fördjupa mig lite med Hockey Ultimate Team. Speciellt här året just med. Åh, kom igen. Och det kan ju vara kul liksom. När man då har satt ihop ett bra lag så är det ju säkert skitkul. Och man nu kom fan också. Han kommer inte göra mål, det kan jag ju säga. Så, sa ju det. Nej, fitt hål. Nu blir det ju definitivt fucking... Det blir ju straff på det va? Ja, nu är det kört. Nu är det jävligt kört va? Ja. Jag är skitdålig fucking kuk. Jag är så jävla dålig på straffar. Fy fan. Jag måste lära mig hur målvakten fungerar. Jag visste att han skulle gå det. Eller jag visste inte det. Det visste jag fan inte. Annars hade jag inte droppat det. Ja, ja, men gratis mål. Det är ju kul. Det är ju trevligt. Men shit, passa pucken idag då, för fan. Så bak. Och så kör vi ett skott där. Kunde gått, kunde gått. Tillbaka, men passa idag då. Du behöver inte stå fucking... Lite sur, ja, jag menar. Icing. Drygt. Men var är backarna? Shit. Men han kan inte ens göra en fint, shit. Nummer 80, du får sparken.
Oh, vad en save! Hoppar vi över honom där. Ja, det funkar ju ändå. Så vad fan. Here we go, here we go! Nej! Såja. Och så dit och så direkt skott! Kunde ju varit lite bättre där, men okej. Okay. Oh, fuck me, alltså. Alla tjejer bara, okej. Okay. Jag skojar bara. Oh, fast det är så segt jag stör mig! Åh, vad det drygt! Okej. Nej, vad är fan, vad jävla slav, shit. Nej. Åh, jag hatar det här! Det är så fucking drygt! Jag vinner inte en tejpning heller. Och så blir det mål. Alltså, skojar de här med fuck you, sug min kul. Jag orkar inte rätt spel. Ja, men tryck för fan. Shit. Kul. 2-0. Fitta. Fan, vad sött det är. Och så laggar det. Åh, shit. Vad kul vi har det. Mm. Men vad händer? Oh. 2016 års internet, det är grymma grejer. Shit! Det känns ju som att denna matchen kommer att när som helst bara dö. Ja, det var ju kul. Nej. Men det laggar ju som fan, skojar du? Tappade anslutningen, du har förlorat anslutning till andra spelaren. Ja, men jättebra, tack! Skitbra, vad händer då? Gör jag på förlust då, eller vad händer då? För jag menar, det här är ju bullshit. Alltså jävla skit internet, skojar de här med. Jag fick ändå points för det. Ja, det är väl bara på det igen då. Fan vad drygt. Menyerna är jättesäga. Alltså just när man liksom, man trycker där och sen trycker man tillbaka så liksom tar det skit lång tid. Det borde gå snabbare tycker jag. Nu hoppas jag att den här matchen går bättre. Alltså just spelmässigt också givetvis, men att vi inte, ja, att internetet inte bara dör för att, ja då blev det ju ett skitbra första avsnitt. Men ja, vi får väl se. Nu kör vi. Nu ska vi se här. Kan ju passa idag också. Nej. Åh, oh, vad jag stör mig på de här jävla spelarna. Alltså på riktigt, det är sjukt jävla... Nu kör vi. De passar inte. Alltså mannen, kom igen. Jag orkar inte. Är vi ensam? Så är jag bara där. Åh, oh, vad det är säkert. Alltså jag orkar inte. Jag tror jag måste... Alltså jag får typ panik för hur jävla säkert det är. Jag blir irriterad. Liksom det här funkar ju inte. Det här håller inte. Titta, ingenting. Jag menar, jag kommer ju knappt in i zonen för fan. Kolla så snabb han är liksom. Åh, oh, hemarbete för fan. Okej, nu då. Fuck. Ja, det gick ändå! Nej, det blev inte mål ändå. Fuck me alltså. Eller blev det mål ändå? Vad ska vi se vad som händer här? Nej, det är inte mål. Det är inte mål, för jag rör målvakten. Jävla skit också. Fan. Men vad väntar de på? Det är inte mål. Jag kör in i målvakten. Det är liksom inte med det. Det är inte mål. Let's go. Kom igen nu. Så ja. Nu kör vi igen. Trevligt. Vi vinner en teckning. Ta ett skott här. Så. Här kan man. Oh! Tog i fucking stolpen alltså. Det är ju bra. Man kan hålla en puck om man gör en sån enkel fucking fin som man gör bara en spin around. Åh, oh, det är så sikt. Jag orkar inte. Ah, fan alltså. Händer inte ett skit. Känns som att den här videon blir typ så 30 minuter och så händer det ingenting. Skitbra video, Primus. Mm. Lite den anledningen också faktiskt att man inte gör... Eller varför jag... Jag orkar inte alltså. Fitta. Misstag. Så där går ju inte spela liksom. Alltså det är så segt och det är... De kan liksom ta emot passningar och... Ah, jag blir irriterad. Shit. Så jävla drygt. Kör vi period 2 då? Mm. Okej, nu måste vi ha mål här. Alltså på riktigt, nu jävlar i helvete ska det gå. Vi vinner tecklingen också, eller hur? Nej. Så det är ju skrattretande. På riktigt, alltså det är ju så jävla segt. Det är så jävla, så jävla nubbigt. Orkar inte ge svärdbolt. Liksom spelarna orkar inte ens stå upp. Det är så illa. Men ta inte pucken då för fan! Ja. Alltså, fuck detta spel känner jag bara. På riktigt alltså, det är sjukt. Det är helt jävla sjukt. Det är, nej, det är inte ens lönt. Jag tror att vi kör ett avsnitt av det här, sen pallar inte jag med. Mina spelare orkar liksom inte. Så är det, tyvärr. Ja, den borde blivit mål där faktiskt. Jag orkar inte. Åh, vad tråkigt det här är. Fy fan, alltså jag blir knull. På grund av spelarna. Det är det som gör mig så irriterad. Liksom att det är skickligheten har inte... Liksom, det är klart att skickligheten spelar roll så. Men det är liksom mest vad du har för lag. Och det är därför jag inte har fastnat för det. Liksom, du kan ju köpa det ett bra lag. Ja. Så orkar jag inte.
Så ja. Nej, det blir inte mål heller. Nej, men sug min dolme. Alltså jag pallar inte. Hör det här i klubba. Oh my god. Det är fucking mål. Jag får säga den igen. Det är mål. Det är fucking mål. På riktigt. Så jävla högt är det fan inte. Det är mål. Boom. Boom, here we go. There you go. There you go, så ja. Tack. För det var fan inte hög klubba. Nu kör vi. Fan alltså. Helvete. Nu kör vi. Nu, alltså nu jävlar. Oh. Nu kör vi. Han ska inte tro han är något jävla. Han bara, jag är bra på detta. Nej, du fan inte. Du har bara lite bättre lag än jag. Det är det handlar om, förstår du. Pojk. Jävla skitunge. Fan dödar dig. Nu går det väldigt dark, jag vet. Ja, men vad fan gör han då? Kunde ju tagit pucken, för fan. Upp. Upp, sa jag. There you go. Nu ska vi se här. Vi kan få in den här. Det var det sämsta skottet jag sett i hela världshistorien. Åh, det hade varit så jävla nice. Nu blir det mål igen. Nej, det blir det inte. Ja, vi tar. Åh! Åh, det är fucking mål! Åh, så jävla snyggt. Nu går vi in i ena sladden och så är det datan trillar nästa med det ordnet. Så vi tar. Åh, jävlar. Fuck, händer med kameran nu? Den bara slutar filma, what the fuck? Ja, det var ju skönt. 2-2, 1 minut och 59 kvar. Ja, nu kör vi alltså, nu jävlar i kulan. Så vinner vi tecken. Nej, det gjorde vi inte, fan. Nu är det ju helt plötsligt intressant här. Kan det gå hela vägen? Är det möjligt? Farligt. Nej, kan gå ändå, om han är lite snabb. Men skojar de att slå icing där? Fan alltså. Fan, att vi inte vinner tecken där, det är ju piss. Okej, övertid. Alltså om det blir straffar, då är jag ju rätt så, är rätt så fucked. Så vi måste sätta sista pucken nu. Det måste vi göra, för att annars är det, ja, annars blir det svårt helt enkelt. Så nu kör vi. Kör vi fucking övertid här och sätter vi puck direkt här. Eller inte direkt, men nästan liksom. Vi ska vinna den här matchen i alla fall, det kan jag ju säga. Oh my god. Nej. There we go. Men hallå, backen kan ju vara där lite snabbare, för fan. Och vad gör jag där? Herregud, vad är det sämsta jag sett. Ja. Alltså jag orkar inte, alltså på riktigt, det är ju löjligt. Haha. Oh my god, vad spelar då? Jag måste koncentrera mig. Nej. Men stå upp på benen för fan! På benen, inte för benen. För benen för fan! Varför är du arg? Fan vad arg! Helt sjukt. Helt jävla sjukt. Va? Men vad fan det... Jaha! Jag blev arg i onödan. Det är tredje period, jag trodde fucking var Ja men sug min kuk ditt helvete, vad fan. Jag trodde att det var övertid. Shit vad dum jag är, herregud. Ja men fan, jag trodde det var kört där. Okej, då är det inte kört. Men vi blev utvisade varenda fucking gång. Orkar inte flytta dig. Alltså jag kommer inte runt heller ju. Ta emot passningarna när jag fucking passar din lilla. 3 mot 1. Åh, jag har finnat ändå! Det kan gå! Nej, fan. Åh, ändå. Helt okej. Nej, bög. Men shit. Ja, men gör målet då. Varsågod. Jag orkar inte ändå. Alltså, jag pallar inte och kalkar med team på riktigt. Jag orkar inte. Vad fan startar jag detta för överhuvudtaget? Det är så... Alltså, det är så segt. Jag orkar inte på riktigt. Det är färdigt nu. Jag orkar. Alltså, kul. Nej. Är det någon som vill skicka lite bra spelare till mig så är det liksom varsågod. För jag, alltså, mina suger kuk. De är inte bra. Om vi kan åka på denna pucken hade det varit skitbra. Men det kan vi väl antagligen inte heller. Oh, fick jag en chans till. Trevligt. Passar vi till honom? Nej, gör vi inte alls det på grund av... What the fuck? Det var ju trevligt i alla fall. Finns det en liten chans? Men jag är så jävla negativ så att allt kommer gå åt helvete. Men vi provar ändå. 3-49, det kan gå. Vad fan. Om vi verkligen liksom spelar bra, skjuter lite skott på mål, så kan det ju faktiskt gå liksom. Igen, nej. Satan, jag drick spelar dåligt alltså, jag orkar inte. Men hur fan tog han den? Åh, det är så nära ju. Oh my god. Fitt.
Ja, ger vi bort den också. Jag pallar inte det här spelet alltså, på riktigt! Sur min fuck, asså. Ja, skitkul. Ja, tack så mycket för att ni har kvar på videon. Alltså jag pallar inte, jag blir fucking lack. Jag orkar inte, alltså på riktigt, jag blir fucking lack. Alltså jag pallar inte där. Förlust. Ja, fan. Vi fick i alla fall 1050 coins, så det var ju lite bra i alla fall antar jag. Nej, fy fan, alltså jag pallar inte, det är för jävla dåligt lag. Det är så segt, 12 mot 25 totalskor, alltså jag orkar inte. Nej, fuck kulte, fuck detta spelet, okej? Jag vet inte om jag kommer fortsätta med serien faktiskt, för att jag, alltså, ja, nej, det här var en dålig idé. Tack för att ni kollade på videon i alla fall. Jag hoppas att den var lite kul ändå, men alltså jag orkar, alltså, nej. Nice att vi börjar med förlust. Det är kul. Ha det jättebra, så hörs vi som alltid i nästa video i alla fall. Fuck detta spelet bara. Ha det bra, vi hörs i nästa video som alltid. P5 is out. And fuck this game. Peace. Alltså jag blir så jävla lack, jag orkar inte.